Ibland, oavsett vad man gör och hur hårt man försöker, så kommer man till ett läge där man måste skiljas åt. Idag har jag tänkt att vi ska prata om uppsägningar. Uppsägningar kan ske av många olika skäl. Kanske det vanligaste ändå är övertalighet. Och övertalighet kan vara resultatet av att efterfrågan på Företagets produkter har minskat. Det kan handla om att vi hittar på ett nytt arbetssätt som kräver inte den kompetensen längre. Det kan också handla om stora omvärldsfaktorer som, som finansiella kriser eller som vi upplever nu, eh, en virussjukdom. Oavsett vad det handlar om så är det en väldigt jobbig process. Det är naturligtvis svåraste för den som blir uppsagd men det går inte att underskatta heller att det är också jobbigt för den som ska säga upp. Det finns naturligtvis väldigt mycket lagar och förordningar som man behöver följa i en uppsägningsprocess. Och vi kommer inte gå in på dem i detalj. Min rekommendation är att ta kontakt med er HR-avdelning. Om ni inte har en HR-avdelning med den typen av kompetens finns det duktiga experter tillgängliga på marknaden för att se till att man följer reglerna och gör, man, man gör rätt för sig. Det vi kommer att ta upp egentligen är själva samtalet. Det första man behöver göra är att skapa en liten avgångsplan. Man behöver fundera på vilken dag ska vi ta det här samtalet. Här kan jag säga att experter har olika uppfattningar. Ska man göra det på en måndag, ska man göra det på en fredag? Det finns inte någon riktig enighet i den frågan. Det finns en del självklarheter som jag har faktiskt sett och hört så att man säger upp folk. Liksom dagen innan julledighet eller något sånt och det är en absolut tabu. Men en normal Arbetsveckor, jag har en personlig preferens kanske att göra det mot slutet på veckan och senare på dagen. Folk ska kunna gå hem en lite naturlig tid på slutet på dagen. Om man gör det sig på en torsdag eftermiddag man kanske under mer arbeten ledigt på fredag. Får två tre dagar på sig att smälta det här budskapet innan vi behöver ses igen. Den andra steget är att Kom till skott. Undvik småprat. Det blir väldigt konstigt om man har suttit och pratat om vädret och matchen igår kväll och hur det går det med jobbet. Bara för att sen komma in i att informera medarbetarna att de är uppsagda. Det är bättre att komma till skott. Säg, Janne, sitt ner. Jag har någonting tråkigt att berätta för dig. Då har jag hela deras uppmärksamhet i det ögonblicket. Då är man redo att förmedla det här jobbiga budskapet. Nu är Mer och Bättre än redo att ta emot det dåliga budskapet. Så nu kommer vi till tredje steget och det handlar om att förmedla budskapet. Här använder vi korta enkla meningar, beskriver vad som kommer att hända och varför det ska hända. I fallet övertalighet så kanske det låter så här att som du vet så har vi håller på med en övertalighetsprocess och du hör till dem som kommer få lämna oss. Så enkelt och kort så behöver vi vara i vår kommunikation. Inget mer. Nu ska vi ta några saker som man inte ska säga. Man ska inte säga till exempel att jag förstår hur det känns. För det vet du inte. Jag ska inte säga att det här kommer kännas bättre någon gång i framtiden. Alla sådana här Plattityder som vi kommer med egentligen om man tänker efter det mest för att vi ska må bättre med vår egen dåliga samvete än, än det är för att hjälpa den andra. Tyvärr, om du är den chef som måste se upp en medarbetare så har det fallit på dig att vara den onda. Då kan du inte också vara den goda. I alla fall inte idag. Medarbetaren kommer att behöva söka tröst hos andra, inte hos dig. Möjligtvis någon gång i framtiden kan du också förmedla din egen sorg åt att medarbetaren ska få gå, men definitivt inte idag. Det viktigaste efter man har förmedlat själva budskapet är att man fyller på med alla runt omkring som är viktiga. Eh, vad gäller vi för villkor i den här uppsägningen? Eh, hur många månadslöner kommer individen att få? Eh, vad, vad gäller andra förmåner, tjänstebilar eller vad det nu kan vara. Eh, vilken dag ska avställningen avslutas? Avslutas det idag? Oftast inte i Sverige, oftast är det inom framtid. Eh, vad ska jag göra som medarbetare under den tiden? Ibland är man arbetsbefriad under den tiden. Andra gånger så förväntas man att jobba och genomföra sitt arbete. Kanske man ska överföra arbetet till en annan person innan man avslutar. Vi behöver vara tydliga med vad som förväntas av medarbetarna under den här uppsägningsperioden. Tänk på att det finns flera sätt att människor kan reagera på. En del kanske har gått och förväntat sig det här och är ganska väl förberedd på det. Medan andra kanske upplever chock, förnekelse eller rent av vrede. Alla de här reaktionerna är naturliga och det är inget fel med dem. Men en del kan vara svårare att hantera. Om medarbetaren blir väldigt arg eller ledsen om medarbetaren tycker att det här är väldigt jobbigt så förmedla den information som du behöver förmedla och sen avsluta samtalet. Det är bättre att vi avslutar och kommer överens om att vi ses igen om två, tre dagar. Då har medarbetaren fått möjlighet att ventilera sitt vred eller söka tröst hos någon som de litar på. Då kan vi sitta ner och ha en mer saklig och konstruktiv diskussion framåt. Svårare än så här är egentligen inte. Nu låter det lite hemskt att se så, för det är naturligtvis väldigt jobbigt för eh, den chef som måste se upp någon. Första gången jag fick se upp någon så tror jag att jag förlorade flera nätter sömn. Eh, det blir aldrig lättare. Men det är naturligtvis alltid mycket värre för den som blir uppsagd. Så kom till skott. Förmedla budskapet. Ge den information som krävs. Med villkor och sånt runt omkring. Undvika en massa känslor och samma uttryck. Då tror jag att du kommer klara det här bra. Lycka till.